Och jag ska ta och presentera dem en i taget är det tänkt innan vi öppnar för ett gemensamt samtal. Ja, så då börjar vi väl. Med Karl-Olle Berg. Du är koreograf, du är dansare och du bor inte längre i Värmland, men du är här ganska ofta ändå. Ja, det är jag. Jag flyttade från Karlstad direkt efter studenten. Faktiskt inte så mycket för att jag ville från Karlstad, men jag ville till Stockholm. För där fanns dansen och där fanns möjlighet att utbilda mig. Så jag har bott i Stockholm sedan 94, men liksom rest land och rike runt på jobb, frilans. Och en del av de jobben har du gjort i Värmland? Ja, men ganska mycket. Jag har jobbat med kabaré, jag har jobbat med dans i Värmland, med universitetet, Värmland Opera och museet. Så jag tyckte om att få, eller för mig har det varit viktigt att komma tillbaka och fortfarande projekt som jag tänker att jag vill komma tillbaka och arbeta med. Mm. Det här är några foton, du kan väl berätta vad det är vi ser? Mellan 1999 och 2006 så var jag projektledare och huvudkoreograf för projektet Drömsommarjobbet, som var det blev ett nationellt projekt för unga dansare som bekostades av sommarpraktikmedel från regionen och Karlstad kommun. Så för mig handlade det jättemycket om att skapa ett nätverk för unga dansare genom att träffa yrkesverksamma koreografer. Men som jag också tänkte i det långa loppet skulle göra att de här unga dansarna också fick en relation till Karlstad som en universitetsstad och som en plats där du kan möta och arbeta med dans. Ett praktikprojekt för unga dansare egentligen som drevs genom Dans i Värmland. En sidoeffekt var ju då föreställningarna som visades på Stora torget. För mig kändes det jättespännande att också arbeta med dans på offentlig plats. Som också känns som ett väldigt demokratiskt möjlighet för invånarna i Karlstad att få se ny dans, att vara på torget. Att danskonst inte bygger på vilken ekonomi du har, utan du kan faktiskt i det här fallet också få möta dans utomhus. Hur väcktes ditt intresse för dans? Menar, det fanns ju inte jättemånga förebilder kanske i Värmland och särskilt inte killar som dansade. Nej, jag växte upp på Sommarro, liksom en medelklassområde med föräldrar som älskade att bugga. Brorsan spelade bandy, hockey och fotboll och jiu-jitsu. Det gjorde inte jag. Jag var tjock och jag älskade att väva. Och älskade också att dansa. Men det fanns från buggen till att dansa jazzdans eller stå på scenen, det fanns liksom ingen direkt koppling. Även om Gundega-balletten fanns så var det väldigt tydligt kodat till att tjejer dansade. Så det dröjde ändå till jag var 15 år innan jag började dansa. Och då också jag började dansa för en tjej som hade gjort en resa som är uppvuxen i Skåre men som åkte till Stockholm och utbildade sig men sen kom tillbaka och startade dansskola Ia Pettersson. Det tog ett tag. Innan dess mötte jag kommunala musikskolan som också var väldigt, väldigt viktig. Ett väldigt viktigt möte med kultur och kulturutövande. Du har jobbat en hel del som koreograf också. När kom det in för din del? Ja, men det kom faktiskt in nästan direkt. Jag flyttade till Stockholm för att jag ville dansa. Och jag dansade på kvällarna för Emilio Ingrosso. Dansade jag jazz. Tyckte jag var fantastiskt och härligt. Men för att bekosta det så pluggade jag ryska på Stockholms universitet ett år. Så med studiemedlen betalade mina dansklasser på kvällarna. Och så tänkte jag, men det måste finnas en statlig utbildning. Och det fanns det, Danshögskolan. Så jag beställde papper från Danshögskolan. Och i de papperna läste jag att det fanns en koreografutbildning. Och då, mitt 18-åriga jag, så tänkte jag, men det här sammanfattar långsiktigt väldigt mycket mer av vad jag tänker att jag är intresserad av. Så jag sökte till koreografutbildningen när jag var 18 år. Och kom in. Så för mig har jag liksom börjat som koreograf eller konstnärlig arbetsledare och dansat också lite vid sidan om. Så ja, jag vet inte vad som hade hänt om jag inte hade kommit in, men på den vägen är det. Så jag ser mig verkligen också när man pratar om entreprenörskap och sånt, att det har varit liksom ett ord som har funnits med, att jag känner att en lika viktig del som att jag
har ett behov av att uttrycka mig konstnärligt, så ser jag också att jag är en Silja som älskar att driva projekt. Och de behöver inte alltid sammanfalla. Men... Vi har ett klipp här, tror jag, en koreografi som ganska många svenskar har sett. Sen det är den officiella invigningen av Sveriges ordförandeskap i EU 2009. Så det var kungafamiljen, det var statsministern, Barroso var där. Och det som vi ser här gjordes faktiskt först till året innan, till öppningen av Europride på Skansen i Stockholm. Och dåvarande, eller nu fortfarande, EU-parlamentarikern Cecilia Malmström såg det och sa att men det här ska vi öppna den officiella ceremonin med på Skansen. Som också kändes som en väldigt fin och gest att öppna för en diskussion kring mångfald, tradition och dans. Okej, då har vi satt dig på kartan lite grann för de som inte visste vem du är. Då går vi över till Anna. Mm. Här visade vi faktiskt på Kulturparlamentet för några år sedan, om någon tycker sig känna igen det. Vad är det vi ser här på duken? Jag och min bror som försöker försätta oss i samma tillstånd som i den här videon från 1986 som spelas till vänster. Det är liksom en del i en längre undersökning jag på mig kring beteenden kring nostalgi och längtan och sådär. Varför ville du visa den här filmen idag? Alltså den är en bra start på något sätt. Det är ganska skönt att visa den för att släppa loss lite grann. Men ja, jag skulle säga att det är kanske en sån. Men den sammanfattar ganska bra vad jag arbetar med också. Den har flera liksom, element som återkommer i mitt arbete. Vi ska se lite foton nu. Och det här ser också lite barnsligt ut kanske. Ja. Det ser ut som ett dockskåp. Det är ett dockskåp, fast det är också ett galleri som heter Gallery 1-10, alltså syftar på skalan. Där jag ställer ut andra konstnärer i miniatyrformat. Så att vi gör olika versioner av redan befintliga konstverk eller konstverk som görs liksom, för galleriet. Och sen är det väldigt mobilt, så jag visar det både i konstsammanhang men också så där ute på offentlig plats eller liksom på lite mer oväntade platser kanske än där samtidskonst befinner sig. Jag är väldigt intresserad av det där, vart man kan hitta andra sätt att nå en större allmänhet som inte söker sig till kulturinstitutionen vanligtvis. Och det här ställer du ut på Konstfrämjandet i Karlstad i våras. Ja. Och allting i det här galleriet är i skala 1-10. Egentligen är det skala 1-12. Okay. Men nära på. Mm. Men det gäller, jag hörde du hade tagit fram visitkort till utställningen i våras. Ja. Och de var också skala 1-12. Så ja. Man fick vara försiktig med vad man gjorde med dem. Hur många konstnärer har du ställt ut i det här galleriet? För du har haft det ganska många år. Ja, det borde jag kanske ha räknat på. Jag skulle säga någonstans mellan 30-40, tror jag. Det är ibland är det separatutställningar, men ganska ofta är det olika grupputställningar kring något tema eller sådär. Så att någonstans uppåt ditåt. Mm. Du har tillbringat en del tid i Kiel de senaste somrarna. Mm. Vi har lite bilder från det också. Berätta. Jag kom till Kiel till exempel tillbaka till Värmland överhuvudtaget genom att jag har varit engagerad i konstnärskollektivet Tomma Rum. Så att jag var besökt i Kiel för deras räkning förra våren. Och sen så blev jag så engagerad i det och blev erbjuden att jobba som projektledare från Kiels kommun. Så att jag jobbade där 2012 under den sommaren. Och sen så började samarbeta med Anna Åberg som är kulturstrateg i Kiel. Och vi startade det här projektet inför den här sommaren som var nu. Som är ett artist in residence, eller en konstnärsvistelse, som tagit plats i Kiel. Är det här typiskt för ditt sätt att arbeta som konstnär? Att du jobbar mycket i projekt och du jobbar mycket i kollektiva sammanhang? Ja, det skulle jag säga. Och med sådana projekt som söker sig just till en annan konstpublik också, eller andra sätt att, liksom, att träffa publiken. Att inte bara träffa dem i utställningsrummet, utan också liksom kanske hamna i personliga samtal med besökare och att faktiskt konstnärerna träffar besökare.
Och sen, det kan vara ganska ensamt att jobba som konstnär annars om man bara sitter och klipper video inne i ateljén. Liksom. Jag som jobbar i övrigt mycket med videoinstallation. Så det här är ett sätt att liksom få kollegor också. Att känna av varandra och att jobba tillsammans. Jag tror väldigt mycket på att jobba tillsammans. Jag har lite bilder här också av ett av dina egna verk som också finns att beskåda numera i Kil. Mm. Det blev färdigt och uppsatt där i augusti till invigningen av Sannerudsskolan. Det är ett verk som heter Håll om mig 100 gånger. Som är den här texten Håll om mig kopierad på sig själv 100 gånger. Så att, nummer 1 är liksom den perfekta originalet om man säger. Och nummer 100 har kopierats 100 gånger och är nästan oläsligt. Och där anknyter lite igen till den här första filmen som visades med intresset för liksom att återberätta någonting eller att hur minnet fungerar också, hur vi liksom inte kan lita på dess konstruktion och hur situationen faktiskt var från början och hur de minns senare och sådär. Vart det som intresserar mig med den där. Och Sannerudsskolan och konsten där, det kommer ju tillbaks till under ett av seminarierna under eftermiddagen då också, konsten i vår vardag. Vad fick dig att bli konstnär? Var det något avgörande ögonblick så där och så? Nej, jag funderade på det inför det här, men det var bara en sån här idé jag hade ända sedan jag var liten. Det jag förstår nu, eller förstod senare, var att den bilden av vad det var att vara konstnär som jag hade när jag växte upp stämde inte alls särskilt väl med hur det är att vara konstnär. Så att det har ju förändrats, men jag hade nog någon idé om att jag skulle hålla på med konst redan sen alltid, tror jag. Det var liksom en del av identiteten. Vi ska prata mer om villkor och sånt lite längre fram här, men vi ska hinna panelen runt först. Och nu blir det en musikvideo. Vad är det här? Det är en musikvideo som jag har regisserat åt ett band från Holland som heter Klarälven. Är vad det är. En viss Värmlandsanknytning där ändå. Ja, även precis. Om de är från Holland. Ja. Ja. Och du jobbar ju, jag kanske ska säga först bara för er som lite irriterat tänker att vi fick inte se hela, varför fick vi inte se hela, så kommer vi att länka till alla musikvideor och annat på vår hemsida så att där kan ni se till exempel Anna och hennes bror dansa i hela verkets hela längd och ni kan se hela musikvideorna. Ja, du jobbar med musikvideor, du jobbar med reklamfilm, beställningsfilm, informationsfilm. Hur hamnade du i filmens värld? Det var att jag spelade väldigt mycket tv-spel när jag var liten. Och så insåg jag att man kunde liksom spela tv-spel och sen kunde man filma på skärmen. Och då blev det så att man hade massa specialeffekter att leka med så att man kunde skjuta och spränga grejer. Så här. Och så klippte jag min första film som hette Platt like a pannkaka när jag var så här 14 år. Och det var egentligen bara en bil som åkte ner från ett hus och kraschade på en snubbe. Liksom. Och sen så var eftertexterna dubbelt så lång som själva filmen. Och så jag vet att min mamma kom upp och sa, vad är det för att göra? Jag bara, jag har gjort en film, kolla på det här. Och alltså, den var ju skitkass liksom. Men hon sa, det här är så himla bra. Och där var jag så aha. Så då körde jag på liksom, och så har det varit massa olika svängar. Och så här, men det var så det började egentligen. Actionfilm, det är ganska vanlig ingång tror jag, inte minst för killar när det gäller filmer. Ja, men det tror jag. Mm.
du har ju nu ett eget företag tillsammans med några andra killar. Ni har jobbat åt kommuner, åt bostadsföretag, McDonalds, Svenska kyrkan och räddningstjänsten och sådär. Är det där du vill befinna dig, att jobba mot företag och jobba mot beställare, eller tänker du att en dag så ska du göra den där egna actionfilmen? Alltså det är väldigt mycket både och. För att jag tycker att det är jättekul att skapa grejer utifrån mina egna idéer och känslor och sådär, och berätta fiktionsfilm. Men på något sätt så måste man få in pengar också. Men det är faktiskt jäkligt kul med reklamfilm, för att man blir väldigt låst till liksom 30 sekunder ofta, så berätta en historia på det. Det är ett helt annat sätt att jobba på än att göra egna idéer liksom. Och den här musikvideon som vi bara såg början på här, den berättar ju verkligen en historia också. Ja. Hur mycket var du med och formade den historien, eller hade bandet en idé om vad de ville göra? Nej, alltså det var så att jag liftade till Paris i somras, och då träffade jag en kvinna i Holland som hade ett band, och sen så mejlade vi lite och sa hon, har inte du lite videoklipp du kan slänga ihop till våran nya vinyl som vi släpper nu, den låten? Och så tänkte jag att det här är för bra låt för att bara slänga ihop någonting. Så att därifrån så fick jag en känsla och en historia, och sen så byggde jag runt så. Så att det är 100% jag liksom. Mm. Vi ska prata mer med dig också sen, men nu ska vi fortsätta på musiktemat med en stillbild. Här till höger så står Tuva Hardorp tillsammans med sin syster Maja och med Emmy Divert, och ni är tillsammans gruppen Vidar. Och den lilla farbrorn till vänster på det här fotot, han heter Paul Simon och inte alldeles okänd. Han är en liten grupp som heter Simon & Garfunkel en gång i tiden. Vad gör ni med Paul Simon där? Vi spelar en cover av hans låt Cathy's Song på en förfest till Polarpriset. Ja, för han fick Polarpriset, Stikkan Anderssons pris, förra året, och ni fick sjunga för honom var det flera gånger till och med, eller? Ja, två gånger. Hur kändes det då? Väldigt overkligt och väldigt roligt. Det var liksom... Jag tror att jag i alla fall för min egen skull inte vågade inse hur stort det faktiskt var förrän efteråt. Men ja, det kändes väldigt skönt att få tummen upp från honom att han uppskattade det vi gjorde. Ja, vad sa han? Ja, han sa att det var bra, och att han hade inte hört den låten på jättemånga år, och så hade han precis för några veckor sedan då träffat Cathy som låten handlar om, så att han sa att det var väldigt liksom trevlig coincidence så, och ja, det blev extra starkt för honom, så det var kul. Är Paul Simon och Simon & Garfunkel något som ni har lyssnat mycket på i Vidar? Ja, det är det, och det var också därför vi fick chansen att spela, för att vi just hade en relation till det, och det är liksom musik som vi har vuxit upp med och tagit inspiration till när vi har musicerat själva. Vi ska kolla lite på videon här där ni sjunger Cathy's Song, som är en komposition från 60-talet, som sagt. And from the shelter of my mind, through the window of my eyes, I gaze beyond the rain-drenched streets to England, where my heart lies. Ooh. My mind's distracted and diffused, my thoughts are many miles away. They lie with you when you're asleep, and kiss you when you start your day. Ja, och nu har ni er första fullängds CD på gång. Yes. Och då har ni inte åkt upp liksom till en studio i Stockholm och spelat in, utan... Vi åkte till Woodstock och spelade in. Och ni fick med en producent också. Anna Ternheim. Mm.
Hur kändes det då? Det är lite så här en nypa i sig i armen varning på det. Åka till Woodstock och med Anna Ternheim. Ja, verkligen. Men det kändes som att det var på tiden. Nej, men vi har liksom alltid haft höga mål och drömmar och verkligen, ja, vi har spelat i 5,5 år och alltid kämpat liksom efter att komma dit vi är idag, så det känns verkligen härligt och roligt. Är det eget material när jag spelar in nu, eller är det? Ja, det är bara eget material. Bara eget. Inga, ja, inga covers. Nej. Och den kommer ut? Det får vi se. Det tar ju alltid längre tid än vad en kan tänka sig och så. Men vi har fått liksom slaskmixarna nu, så vi sitter och lyssnar på. Men vi ska hitta skivbolag som ska ge ut det, och det har vi lite olika möjligheter att välja på. Mm. Ja, det ser vi fram emot. Mm. Ni tre då, är ni produkter av den svenska musikskolan, eller? Ja, absolut. Kulturskolan är verkligen någonting som har... Det är grunden för vårt band. Det är där vi har liksom fått testa olika kulturuttryck och fått börja med instrument och bli bra på det vi gör. Och sen vi har liksom sjungit i kör och dansat och testat olika instrument och målat och allting på kulturskolan. Och sen genom att har gått i kör där, så har vi sen kunnat komma in i musikklass och utveckla våran sång ännu mer. Och liksom, ja, det är det som utmärker oss kanske mest, våran stämsång. Mm. Vi ska släppa in författaren i det här sällskapet nu då, och då börjar vi faktiskt med en musikvideo. Tillägnad alla bokstavsänglar. Låt dem veta vilka ni är. De sa att pojkar som jag aldrig blir mer än en liten utandning över världens finporslin. Några sekunder på sin höjd innan nimman lägger sig. De sa att jag var mindre värd och jag likt ett kantstött prisma bröt ljuset fel, att min diagnos skulle ställa sig mellan mig och livet. Men jag blev så mycket mer. Jag blev drömmarnas arkitekt som ur sitt chokladägg drog fram en stege sträckt ovanför molnen. Jag vred nackdelar till fördelar, handikapp till möjlighet. Annorlunda blev istället unikt, multiplicerat med 100 000 upphöjda knivar som skar två snitt längs ryggen och drog fram mina vingar. Jag bröt mitt mönster som ett kaleidoskop. Ja, och mannen med vingarna sitter här, Anders, ja. Brokvist, även känd som Ismael Ataria då. Yes. Du är aktuell med en ny bok i höst, Bokstavsängeln, och också en skiva. Ja, nu det hör inte till det där i videon. Det är änglarna som uppe och marscherar här uppe på vinden. Ja, berätta mer om Bokstavsängeln. Om nya boken. Ja, det är en samling dikter, en diktsamling. Men jag kände också även att jag vill göra en skiva samtidigt för att boosta boken lite mer. Så att den är släppbar digitalt och så. Men också för att visa att poet kan man vara utan att ha basker och ha rödvinsflaskor i bibliotekskassor. Utan att vara poet kan faktiskt vara ganska coolt där med. Och man behöver inte vara den här stereotypen på det sättet. Och det här är en ganska blandad bok. Det är en del alldeles nyskrivet, men sen har du också plockat upp en del lite texter, lite äldre texter, på att säga. Ja. Äldre och äldre, men i alla fall som har några år på nacken. Ja, precis. Det är liksom best of Ataria, den här boken kan man säga. Men den förra jag släppte på Heidrums, det var som en klassisk sonat. Så det här är mer som en rockkonsert, jag har sagt. Jag har inte hunnit läsa den själv än, men jag har förstått att det vimlar av popkulturella referenser i den. Ja, jag älskar ju sånt. Ja. Och du gör lite avstickningar i alla möjliga riktningar, men du har ett kapitel som heter Värmland. Det skulle man ju nästan kunna gissa sig till. Ja, men det som jag fick en idé till kapitlet. Det skulle börja i rymden och sen skulle det bli världen. Så skulle det bli Europa, Sverige, Värmland, Hagfors. Det blev det. Du har ju
precis som flera av de andra här jobbat i större och lite mer kollektiva projekt också, inte bara suttit på din kammare och skrivit poesi. Småstadshjärtan, berätta lite om vad det var. Ja, Småstadshjärtan var ett kulturprojekt som jag drev ihop med, eller som Svenska kyrkan ägde och som jag arbetar med som projektledare. För jag har också känt, så här som vi sa förut här, att det kan bli lite ensamt att sitta för sig själv, och då är det gött att ha projekt för att kunna få vara i och få jobb och träffa folk och få input till sitt eget konstnärskap. Så då, och Småstadshjärtan var verkligen sånt med mycket input. Och projektet handlar om, jag vill arbeta med ungas bild av landsbygden. Så vi gjorde en bok och en skiva som släpptes på Heidruns med texter, noveller, dikter från ungdomar i Hagfors kommun, min hemkommun, som skriver om sitt liv helt enkelt och bor på landsbygden. Så att jag sa att boken skulle vara som förbandslåda för själen för framtida ungdomar i små städer runt om i Sverige. Och det blev det? Ja, det blev det verkligen. Det är inte precis så att det kryllar av yngre poeter i Värmland, i alla fall inte i Hagfors. Vad fick dig att bli författare egentligen? Jag har alltid visst när jag var liten att jag skulle bli författare liksom. Så. Fast när jag var yngre så var det mest skräck som jag var in på. Jag kommer ihåg att min fröken avbröt mig när jag satt och skrev och sa: "Nej Anders, nu får du inte göra mer dödskaller." Så det var alltid liksom så att jag alltid älskade att skriva, men poesi kom när jag blev äldre. Och jag tror att det är på grund av att jag har ju ADHD, så att jag är ganska så här lätt distraherad, så jag tror att jag blev dikter för att det gick fort att göra. Så därför började jag skriva dikter. Ja, med det så har vi presenterat till alla fem. Så nu ska vi öppna för lite mer av gemensamt samtal, tänkte jag. En applåd först. Jag tänkte, ska vi börja med det här med den värmländska berättartraditionen med en gång, så har vi det avklarat. Sekler av kultur, Gustav Fröding och Selma Lagerlöf och värmlänningarna och Sven Ingvars och allt vad vi nu har att redovisa. Har det här betytt någonting för er i det som ni har gjort och gör? Den värmländska berättartraditionen och den värmländska kulturen. Vad säger ni? Ja. Karl-Olof. Nej, men jag insett nu ändå när jag började diskutera värmländsk identitet, eftersom jag också då som exilvärmlänning, men att det är tydligt att Värmland har en tydlig identitet om vi jämför då med andra regioner eller landskap eller samhällen runt om i Sverige, och att jag är övertygad om att växa upp på den här platsen och ha viktiga människors namn i sin historieskrivning påverkar. Ja. Och även jag har inte läst en särskilt mycket eller omfattande någon av dem, utan det är bara deras namn och närvaro som har påverkat i mer än deras verk, i mitt fall i alla fall. Då är liksom Monica Zäta och Sven Ingvars påverkat mig mer. Anders då? Ja, men absolut. Du som kommer från Monica Zäta-land. Ja, men jag älskar Monica Zäta-land. Eller Monica som vi säger när vi är lite så här. Nej, men alltså, jag tror också att de här namnen har betytt mycket också på något sätt. Man får med sig det i ryggen ändå. Det är någon slags osynliga facklor som förs vidare på något sätt. Som man inte kanske alltid vet om själv, men man tar med sig det där, tror jag. Så att jag tror absolut att det är viktigt. Och jag märker det när jag är runt om i Sverige och föreläser och uppträder, så har man ju allt för sig att man kommer från Värmland. För att alla säger så: "Åh, vad roligt, du är från Värmland, ni har så mycket bra folk" och så här, som kommer. Så att det är skitbra, tycker jag. Tuva, er CD, kommer det att märkas på något vis att den är från Värmland? Jag tänkte på Detektivbyrån som släppte en CD för några år sedan som ju är instrumental musik, men skivan hette Värmland och någon låt hette E18 och så. Alltså, märks det någonting på det ni har gjort att ni är från Värmland? Ja, men det tycker jag absolut. Alltså, vi har vårt koncept med bandet har mycket kretsat kring just att vi är från Värmland, att liksom, vi vill att känslan på musiken ska liksom kännas skogen och liksom kännas vår uppväxt. För det är där liksom musiken kommer från början för oss. Så att,
Och sen till exempel så har vi en låt som heter Freja, som från Freja och Fryken på albumet. Ser man på. Mm. Ja. Wilhelm då, jag tänker film åldras ju i viss mån och äldre värmländska filmregissörer som Viktor Sjöström och Gustav Edgren och så kanske inte något som du refererar till, men liksom ett senare namn som Ulf Malmros till exempel, är det något du har kikar på eller på något vis påverkas av? Ja, men verkligen, jag tycker att Ulf är väldigt duktig. Och klart det har inspirerat mycket grejer från honom, liksom. Kanske inte saker som jag gjort än, men mycket tankar liksom, och sådär. Men sen om man bara får säga något om Fröding, så han har figurerat mycket i mitt hem. Liksom. Och så här, min mamma har skrivit en Gustav Fröding-bok och sådär, och han dyker upp lite här och var. Och sen det med den värmländska naturen liksom, inspireras jag mycket av och dyker nästan alltid upp i allt jag gör. Liksom. Den tycker jag är väldigt fin och inspirerande. Hade det varit annorlunda för er om ni hade vuxit upp i Dalsland eller Närke? Tror ni. Anna? Ja, jag har alltid tänkt så att jag har Skoghall där jag är ifrån som liksom bollplank i huvudet när jag jobbar. Alltså att det också är min publik hela tiden, oavsett om jag har utställning någon annanstans eller sådär. Så det är jättemärkbart att jag tänker kring Värmland då. Sen är det här när man också är, jag är också exilvärmlänning, väldigt trevligt, men att det på något sätt kan kännas som att man, när man träffar andra värmlänningar, att man är på samma lag lite grann. Och det, på något sätt så blir även de här tunga namnen liksom del av det. Så att man liksom känner sig som att man är på samma lag som Selma lite grann. Det är ganska häftigt att ha i ryggen liksom, när man, på gott och ont ibland. Ja, men jag tänker också att det är viktigt att reflektera över att det är en väldigt vit historieskrivning vi har. Vi är en väldigt vit panel som kan relatera på ett annat sätt. Det är en väldigt menar samlingen här idag. Menar idag när vi lever i ett annat samhälle, pratar om förändring och mångfald. Vi pratar om globalisering. På vilket sätt ska vi prata om vår historieskrivning då? Jag sitter inte på svaren, men det känns viktigt då, för i alla fall har det sagt. Vi kan se det som en slags självklarhet. Men vi är också i en brytningstid som ofta, men i dagens samhälle när vi pratar om förebilder och visar det som representerar unga kreatörer och pratar historieskrivning, så tänker jag på det. Och det är en jättebra övergång till min nästa fråga, nämligen vad saknar ni i Värmlands kulturliv? Både som kulturskapare men också som kulturkonsumenter. Mångfald, Carl, det är en av de sakerna du saknar. Jag menar, det är också så, jag sitter här idag inte för att jag är bosatt i Värmland utan för att jag är värmlänning som också valt att bosätta mig i det här fallet i Stockholm, men som vill komma tillbaka. Jag tänkte, det är ju en del som vi pratar om. Hur kan Värmland vara en plats för genomströmningen som också skapar nya idéer och möjligheter? Och även om frågan är, vill jag bosätta mig här eller inte, så tänker jag att jag representerar ju den som faktiskt inte bor här. Jag försörjer mig inte i huvudsak på uppdrag från Värmland, men jag vill vara här och vara verksam. Men mångfald pratar jag om. Jag bara tänkte, från mitt perspektiv tänker jag att jag brottas ju inte med frågan hur ska jag överleva som konstnär i Värmland. Jag gör ju inte det. Utan jag sitter här som en representant för någon som är härifrån och som har en karriär genom att flytta härifrån, men som också vill komma tillbaka. Punkt. Men åter till frågan, finns det saker du saknar i Värmlands kulturliv idag? Ja, absolut, utifrån dansperspektivet så saknar jag verkligen en plattform. Jag tycker Värmland har jobbat väldigt framgångsrikt med danskonsten. Och också velat arbeta med Värmland i ett både europeiskt perspektiv, att inte gå via Stockholm och Göteborg utan faktiskt ha kontakter direkt med resten av världen. Vi har en internationell dansfestival i Bandens, det spelar roll. Jag skulle jättegärna såklart vilja se möjlighet att få att som danskonstnär kunna komma hit och arbeta, och det är inte så lätt idag. Och det har med politik att göra, och det har med tillgång till lokaler att göra, eller en plattform för dans helt enkelt. Nu vet jag att det pågår en förstudie om ett film- och danslab som känns jätteintressant. Men det är ju från mitt perspektiv så saknar jag det. Sen tror jag,
Jag tror att grejen med kulturliv också, jag tror att aldrig man ska bli nöjd. Jag tror helt enkelt kan bli bättre, att man kan hitta nya ingångar. Och speciellt vill jag se nya platåer där man kan mötas människor emellan. Dels människor som kommer hit, flyttar hit och redan etablerade, där man kan mötas. Dels mötas människor emellan, men också mötas konstnärligt emellan. Jag vill se mer mix over, som är blandning av olika kulturformer. Då tänker jag på poesi, eftersom jag är som poet. Så skulle jag vilja se mer att det fanns, att man plockar poesin på ett annat sätt och behandlar den kanske mer också. Jag vet inte hur det ska vara exakt, men kanske någon form av, scen eller någon form av så. Anna, finns det något du saknar? Ja, jag tror också på det här med mer genomströmning. Att, det var det vad jag saknade mest när jag växte upp här också. Att liksom faktiskt se konstnärer som också kommer utifrån världen. Alltså det är jätte... Man behöver liksom både och även internationellt att faktiskt träffa, nu pratar jag just om konstnärer då, som det därifrån jag kommer, men att faktiskt träffa på dem och att få se fler, liksom kanske försöka, det är inte en jättestor stad, Karlstad till exempel, men ändå försöka få till fler scener. Så i Värmland kan man ju faktiskt göra det också, liksom det är stort. Så det finns liksom lite olika typer av konstnärliga uttryck att välja på och kunna identifiera sig med och sådär. Ja, alltså jag tror också på att, alltså att man ska stärka liksom nätverket bland filmare, för det är så jag har lärt mig mycket att titta på andra och hjälpa till och sådär. Men sen så tror jag också, speciellt för att jag gör mycket kortfilm, att liksom skapa, alltså få människor att förstå att kortfilm är också film liksom. Att det finns en plattform för det också, för nu har vi filmörnen som är världens kortfilmsfestival, men det är typ det som finns liksom. Alltså jag önskar att man kanske kunde visa så här kortfilm innan filmer på typ arenan kanske. Och, så här, och få folk att förstå kortfilm, för det är ett mer format som inte är så starkt i folks ögon, tyvärr. Tuva, finns det något du efterlyser? Ja, det jag kunde sakna under liksom min uppväxt här, det är att känna att det finns en liksom kulturatmosfär i stan. Liksom... när man rör sig runt, liksom bara gå på stan, man ska känna att det finns folk som utövar kultur här. För jag kände att det fanns ju sådana saker som kulturnatten som var jättebra och härligt att se en gång om året, att det fanns en sån härlig liksom varm atmosfär där det fanns plats för uttryck. För vad jag har sett liksom på stan i Karlstad är att om en det kanske finns sommarjobbare som spelar någon gång på sommaren så att man får lite musik och så här, dansfestivalen. Men det är bara en gång liksom, om året, att det ska finnas någonting som finns där hela tiden och som liksom inspirerar olika konstuttryck. För nu blir det ju att vi sitter här, alla vita människor som ändå har någon slags kultur. Nu gör jag ett antagande, men har med oss någon slags kultur. Sen barnsben liksom, att det ska, att alla ska ha tillgång till kultur på ett annat sätt. För nu, alltså det som, varför jag håller på med det jag gör, det är att jag har blivit inslussad i det. Jag har liksom kommit från medelklassbakgrund som har fått börja på kulturskolan för att mina föräldrar har tagit de initiativen, och att jag har fått gå på museet och liksom, ja men, tagit initiativ själv att ta mig dit. Så någonting som bjuder in fler. Mångfald, ett av dagens tema, kommer tillbaks i det här. Anders och Willem, ni är ju kvar i Värmland. Kommer ni att bli kvar i Värmland? Det vet jag inte. Varje dag är den sista. Så känns det ibland liksom att... Nej, men att man liksom... Det är väldigt hemskt, alltså. Det är inte så hemskt. Men det känns ibland som att man tänker, ja men nu gick det bra att ta det. Nej, men att man är helt... Jag är i alla fall lite grann så att jag är på väg ut igen. Jag är ju mycket ut och föreläser och är mycket runt liksom. Så att, och det är därför också jag känner att det är gött att bo också kvar. För hemma är hemma på något sätt, att vi kan komma tillbaka. Men det kan vara så ibland att man har, jag kan tackla ut helt igen liksom och söker och så. Så just nu så funkar det bra. Kanske inte gör det, men... ja, alltså... inte för alltid, liksom. Men alltså, just nu mår jag väldigt bra i Karlstad och Värmland. Så här, men det är klart att jag känner att jag måste komma utanför Värmland, utanför Sverige, liksom, för att kunna få nya intryck och
och se mig om i världen. Liksom. Men det är klart att det är svårt att överleva som filmare i Värmland om man ska göra liksom, de projekten man bara vill. Liksom. Men sen får man också, alltså jag är väldigt, alltså, ibland ser man stirrar sig så blind på att det ska bli bättre längre bort också. Men jag har livnärt mig på mina egna drömmar i många, många år nu. Och lyckas hanka mig fram med det och liksom känner för varje år att jag tar mer och mer steg åt det höll jag vill. Och ligger på etablerat förlag och liksom allting fungerar, men jag vill att det ska fungera mer. Så att ibland är det också lätt att man... Men det är väl återigen det kanske att man aldrig ska bli nöjd. Det är väl en del av utvecklingen kanske. Ja, jag tänker, det är också så här rena konkreta saker som att det kan vara om man ska locka hem till exempel värmlänningar som inte bor här längre men jobbar med kultur, så är det ju mer arbetsstipendium, subventionerade ateljéer, ja, vistelsestipendium och sådana grejer som faktiskt kan göra att man får lust att komma hem för att man kan försörja sig i en period. Det är ofta där det brister på. Och det här har man ju kanske lite billigare lokalhyror och så än vad man har i till exempel Stockholm, så att man har möjligheten att erbjuda plats åt unga kulturarbetare. Flera av er använder ordet genomströmning. Är det så man ska se det kanske, att som kulturskapare, kulturarbetare, så kanske man behöver ha den här förmågan att flytta mellan olika platser, att under perioder vara någonstans i Kil till exempel, eller i Karlstad, medan man har sin bas någonstans. Och det behöver inte ens vara i Sverige kanske för en del av er. Är det här det moderna sättet att arbeta som kulturskapare? Att vara mer rörlig, geografiskt rörlig också? Det är väl ganska mycket så, men frågan är om det är schysst att det måste vara så. Att det kan ju faktiskt vara något som även kulturskapare vill, att kunna ha ett tryggt liv någonstans. Jag tror jag tänker på genomströmning kanske lite tidigare nu, som att jag är tillbaka till varför jag började eller förstod att jag var intresserad. Så är liksom skolmiljö och föreningsliv och annat. Att jag känner att jag har varit beroende av personer som faktiskt har både bekräftat att jag kan eller vill någonting. Det kan ha varit, jag började tänka på att jag var på Kvarnberg under så här mellanstadiet på Fria fötter. Och det var någon som sa, ja men du, Olof, han kan dansa. Liksom. Och att det betyder jättemycket. Yngves danskurser var i skolan och också speglade. Jag tänkte att den här kontaktytan som genomströmning skapar, ett slags bekräftelse på att det jag vill, det jag kan, det har du någon annan på med. Det tänker jag är också jätteviktigt att få, liksom en viktig del av vad genomströmning kan vara. Det behöver inte bara vara yrkeslivet, men också att en möjlighet till att få uppleva saker som du kanske inte skulle... Anna var ju inne lite grann på det här med pengarna, finansieringen av kultur. Hur, inte minst hur det offentliga, då, stat, regioner, kommuner stöttar de enskilda kulturskaparna också. Hur många av er är det som har fått någon typ av offentligt stöd till saker ni jobbar med? Och då tänker jag inte på stipendier som man inte har sökt själv utan som plötsligt bara dimper ner, för jag tror du har fått det till exempel, Anders. Men hur många av er som har fått någon typ av offentligt stöd som ni har sökt? Till våra projekt alltså? Till era projekt. Som vi har sökt. Eller till era projekt, ja. Till era personliga projekt tänker jag då egentligen, och inte kanske direkt tomma rum och så. Upp med en hand. Som vi har sökt. Som ni har sökt och ja, fått. Ja. Menar du i Värmland eller? Nej, överhuvudtaget. Menar du överhuvudtaget, ja. Och då är det ju intressant att höra lite grann, hur ser ni på de stödsystem som finns till kulturen? För att det får ju kritik ibland för att det är för trögt, det är för långsamt, det är för detaljerat, det är för krångligt och det finns inte utrymme för att man ska kunna improvisera och saker och ting kanske blir någonting annat än det man skrev i sin ansökan för ett år sedan. Vad är era erfarenheter av att söka? Och? Jag tycker det är bra. Jag har fått lite arbetsstipendier och filmer och sådär för grejer, och det är jätteskönt att det handlar inte så mycket om att man ska kunna liksom överleva som konstnär, men mer så att betala resor till skådisar och sådär, och när det är på en sån här nivå liksom, då är det jäkligt gött att folk inte ska gå minus när de är med ens projekt liksom, och kunna ha så mat och grejer på inspelning, att det är skönt liksom. Och sen även att i framtiden när man ska söka pengar från SFI till exempel, Svenska Filminstitutet, att det är liksom
man lär sig nu liksom i Värmland hur det går till och sådär. Det har varit jättebra. Jag tycker också att det har varit ganska lätt, det är pengar som jag har fått olika grejer. Tänker du, alltså det man söker, kulturpengar, så tycker jag det fungerar faktiskt ganska bra. Det har ingen invändning. Ni andra, har ni solskenshistorier också? Nej. Solskenet har igen. Men jag gick ut koreografutbildningen 98, då var jag 22 år. Och då var det tydligt att jag var också utbildare. Jag kände att jag slussades in i ett system där jag förväntades söka bidrag från Statens kulturråd, landstinget och kommun i Stockholm. Och jag kände mig väldigt, väldigt fångad eller kvävd av det. För när jag också såg verksamhetsstöden som delades ut och vilka som fick det, som fick mest, och tänkte, men det här är ju inga pengar att överleva eller skapa på. Därför att jag som då som koreograf förväntas eller antingen jobba med en producent med en anställd dansare och kostymör och scenograf och allt. Så har jag märkt att jag gick ifrån det, men att jag under åren har sökt statligt, kommunalt och regionalt stöd för att driva ett projekt där jag i princip aldrig har kunnat ta ut någon lön själv, utan det har gått till att anställa dansare och alla medarbetare. Men som ett sätt att få uppdrag från andra instanser som institutioner och annat. Idag känner jag mig helt dränerad av det. Och är liksom på en plats där jag efter 15 år bara känner att jag måste säga stopp, vad jag håller på med. Hur vill jag arbeta? Jag mår inte bra. Det är det här som är det farliga någonstans, att väldigt många kulturarbetare jobbar med något annat vid sidan av till exempel, och sen de pengarna man får till det som är kulturarbetet går till att betala alla andra saker, men faktiskt inte ens uppehåll heller och sådär. Och det tror jag liksom, så är det nog för väldigt många, och det är det som också är så skevt, för att det här är ju det som är våra jobb och som faktiskt man ska kunna leva på. Och att de där pengarna ska ju faktiskt gå till dig och inte bara till alla andras löner när du får dem, ett arbetsstipendium till din tid att utveckla någonting, så tänker jag. Ni som har varit med några år också, Anna och Karl-Olof, ser ni också att det är ungefär samma stödmottagare som får pengar hela tiden? Finns det en tröghet så i systemen också? Nej, men jag ser en tydlig tendens att man pratar om projektarbete, att det är någon slags lösning. Det enda vi skapar är att vi ska uppfinna hjulet om och om igen. Särskilt i mitt fall, när jag känner att det jag arbetar med handlar om ett publikmöte väldigt konkret. Men att publikarbete, men om det är jag som frilansade danskonstnär ska driva dansscenkonsten, har ju aldrig möjlighet att jobba med publikarbete. Eller när man ska ägna halva tiden åt administrativt arbete på väldigt lite pengar. Och dels är det helt förödande för publiken, för vi som är utövare, för danskonsten. Jag pratar ju då. Vi har jättekorta spelperioder, du hinner inte arbeta upp någon publikkontakt. De som jobbar med scenkonsten vill aldrig få utövare. Utan vi ska ansöka och formulera supersmarta ansökningar ett år i förväg och sen spela två eller tre föreställningar och tro att det ska utveckla danskonsten. Så vad är alternativet? Ja. Jag, i det här fallet, eller om vi pratar regionalt, så tänker jag att jag har varit här och jobbat lite med dans i Värmland och så här, fått en upplevelse av att det finns ganska många som utövar dans och dansar på kvällar och betalar för att få dansa, men sen finns det ett jätteglapp att få uppleva danskonst. Och jag tänkte att nu är vi i ett läge där vi faktiskt skulle kunna ha en plattform här vi har, i Värmland. Det är en plats som kan vara en scen, en plats där du kan driva residens, men att i det här fallet så här, vi behöver en lokal faktiskt, och vi behöver en slags permanenta verksamhet, åtminstone på försök långsiktigt. Så jag tänker att från danskonstperspektivet så finns alla möjligheter just nu. Jag tror att det är sånt som verkligen kan locka hit mer personer också, att faktiskt ha de där utrymmena där det finns mer tid till eftertanke och reflektion, att faktiskt arbeta konstnärligt och liksom
vrida och vända på någonting utan så mycket krav på produktion eller liksom resultat, utan faktiskt öppna för lite fler experimentella projekt som kanske kan löpa längre och som kan för det mesta genererar sånt jäkligt mycket ändå, men man behöver inte pusha för att verkligen ha den där produkten inskriven i projektansökan redan, utan att istället försöka se att de här idéerna kommuniceras sen genom konstnärligt arbete på något sätt nå till resten av samhället. Lita lite på det. Man har kulturprojekten erfarenhet, ja, det är att man testar ju varje gång liksom någonting nytt, och det kan bli bättre belyst, att man kan få att mer en testgrej så kan bli mer okejad på något sätt. För ibland, speciellt när man jobbar för en annan organisation så, och gör ett kulturprojekt, så alla sidor är så blind på att det ska bli någonting faktiskt så liksom. Ibland så kanske inte man uppnått ens det målet som var tanken, men på vägen dit så man bröt helt ny mark, och att så att den grejen belys mer liksom. Vägen är viktigare än året, som Conny Boy sa. Måste få vara en experimentverkstad också. Ja, precis. Och det kan bli ännu mer där, tycker jag. Och den kan vi på något sätt belysa ännu mer, tror jag. Ett begrepp som har varit väldigt inne de senaste åren är crowdfunding. Alltså att man samlar in pengar till projekt som man tänkt göra via webben. Prövats med lite skiftande framgång i Sverige. Det är naturligtvis enklare ett land som USA där underlaget är väldigt mycket större, och där är det faktiskt en del långfilmer som har till stor del finansierats genom crowdfunding. Men ser ni det som en möjlig väg framöver när det gäller finansiering av saker och ting, att man så att säga vädjar till de som sen också ska bli en publik eller köpare av saker och ting? Ja, det är en fin tanke, jag vet inte om det riktigt om det skulle fungera. Jag vet inte alls, för jag har aldrig testat den vägen överhuvudtaget. Vi ska göra ett försök nu, ja. Inför albumet, just att, ja, men att vi ska starta upp en sån sida och att folk får köpa eller boka albumet i förväg, och så kan man få lite extra grejer till. Så. Det ska bli spännande att se om det funkar, men jag tror ändå att det finns ett intresse, just att man får mer, inte bara liksom albumet, utan att man får liksom vara med på ett sätt, att det inte blir det här av en publik och en som sitter på scenen, utan att det blir det här samtalet liksom. Och det är ett sätt att skapa en förväntan i förväg också på det som ska komma, en slags nedräkning lite. Precis. Nej, men jag tänker att som ett komplement är väl jättebra, men jag tycker det känns väldigt cyniskt att tänka att det ska vara så här, att utgöra grunden för hur vi ska arbeta. Vi har en möjlighet att faktiskt ta ett annat ansvar. Jag tänker att vi har en tradition av att faktiskt arbeta mer långsiktigt, och crowdfunding är inte långsiktigt. Det är väldigt populistisk eller väldigt snabb idé kring hur vi kan skapa hype eller buzz kring något att arbeta och samtidigt få pengar, men det kan ju bara vara ett komplement. Jag kan inte se det som någonting annat. Jag tycker det verkar skitbra, faktiskt. Jag har mycket kollegor runt om i världen som liksom finansierar hela filmen på det sättet. Liksom. Det är grymt, och det är liksom så här, det blir också jävligt svart på vitt, men det här är någonting folk vill se faktiskt. Så då går de in med pengar liksom. Det är jäkligt fett så här, och det drar ju ner liksom. Det boostar en själv. Nu har inte jag testat det här, men det ska absolut göra. Att man får säkerhet i att ja, men nu vill folk faktiskt se det, nu får jag fasken göra det. Jag tror hellre jag gör det, för att många små projekt, bokutgivningar och grejer som gjort, små projekt som jag gjort förut, har jag liksom fått företag som gått in med pengar och så. Och det är inte så jäkla roligt liksom att ringa upp till, hej IKEA, vill ni sponsra en XCL diktsamling? Så. Och då tror jag hellre jag gör en sån grej egentligen, och liksom, nu är inte jag använt IKEA, men alltså, men, kanske någon grej. Jag tror att det är det som är, det funkar väldigt bra till vissa projekt, till exempel en film man redan har manus till och har en idé om, då har man ju den där produkten redan klar för sig. Men i de tillfällen när inte den där produkten finns, när det liksom handlar om att man ska efterforska någonting för att se vad det kommer bli sen, då är crowdfunding väldigt, väldigt svårt, och det blir ofta liksom ett argument för att
inte använda lika mycket offentliga pengar. Jag är en vän av offentliga pengar som jag är in med dem. Jag tycker att, alltså, att det är någonting som ändå är, kultur är någonting som gynnar samhället som vi kan använda av våra gemensamma pengar. Men jag tycker bara viktigt att säga att jag tänker att det finns självklart mina verksamheter som kan faktiskt kanske finansiera en hel karriär på det, men jag tänker att det kan inte vara grunden för konstnär eller kulturverksamhet, i alla fall från mitt perspektiv. Men sen tycker jag att det kan vara skitbra i vissa projekt. Ja. En aspekt av det här med crowdfunding och att synas, det är ju också nätet naturligtvis, hemsidor. Flera av er har egna personliga hemsidor på nätet, om er. Karl-Olof har, Anna har, Anders har. Du har genom företaget som du jobbar i, Willem, och Vidar har väl också en hemsida, eller på gång i alla fall. Hur viktigt är det, den här basen liksom? Är det något man bara måste ha idag, en hemsida? Ja. Presentera sig och sitt CV? Nej, jag tror nästan att för mig har det betytt skitmycket. Speciellt Facebook nu när jag använt det fullt ut med annonser och kört hela den grejen, så märker jag att det betyder mer än att gå runt och ta små gig här och där och så där för att sprida sig. Utan jag har satsat mer nu på att försöka göra bra grejer på nätet och sprida ut som videos och grejer. Och det har jag märkt har gjort jättemycket. En hemsida är ju som ett visitkort. Liksom. Som när jag skulle hit så googlade jag alla namn för att liksom se. Lite mer. Jag har sett alla mina djur för dig. Det var för att få en överblick. Liksom. Det är jätteviktigt. För hittar man inget på internet, då är det som att den inte existerar om man inte faktiskt träffar personen. Och sen så är det också alltså det är uppenbart att det är ett bra sätt att få ut sina grejer. Liksom, men det är också... Det blir rättvist på något sätt, för då spelar det ingen roll hur mycket pengar man har till att skicka ut filmer till exempel. Liksom. Utan det handlar om att man ger folk möjlighet att se det. Liksom. Och sen så får de väl skita i att se det om de inte vill det. Liksom. Men då har man möjlighet i alla fall. Och det känns jäkligt gött. Liksom. Att man inte sitter och jag har lagt ner 100 timmar, tänk om det inte är någon som har sett det. Liksom. Det är skönt. En fråga som diskuteras ganska mycket i kommuner och regioner, det är ju att allt färre organiserar sig i kulturföreningar till exempel. Och mycket av stödsystemen är också uppbyggda på att människor faktiskt organiserar sig i föreningar. Att det är föreningar som söker och inte enskilda som söker. Hur är det för er del? Det finns ju ett antal konstnärsorganisationer inom era områden. Författarförbundet, Teaterförbundet och Musikerförbundet och så. Är ni organiserade? Är ni medlemmar? Är ni engagerade i olika typer av organisationer? Föreningar? Ja, alltså, Värmlands filmförbund till exempel är jättebra, för att dit kom jag när jag var 16 liksom, och där kan man få bra utrustning och sådär och träffa en massa människor som kan jättemycket liksom, och kan lära en, och det är hur viktigt som helst för mig är det vart i alla fall liksom. Och att man får tillgång till teknik och kunskap och sådär. Ni andra? Jag skulle inte säga att jag är engagerad i KRO, men jag är ju medlem i liksom, Konstnärernas riksorganisation. Sen är det ju, ja, men som vi pratade om, Tomma rum är ett sånt annat nätverk som är mycket mer informellt, som också är att organisera sig tillsammans och självorganisera saker. Och andra, liksom, arbetar mycket med andra kollegor. Och det är viktigt. Jag har precis ansökt Författarförbundet nu, för att nu får jag det, för ni har gett ut 2 böcker på etablerat förlag. Det, men jag ser mig med lite småföreningar och också så. Värmländska författarsällskapet med mig och så. Så att det finns väl. Men jätteengagerad kanske inte. Jag engagerar mig lite styrelsearbete både för Teaterförbundet och Danscentrum som är centrumbildning. Därför som koreograf är jag både arbetsgivare eller anställd ibland. Så där, men även en förening som 5 koreografer som delar en lokal i eller dansstudio i Stockholm. Ska man vara hoppfull när det gäller organisationslivet av att människor fortfarande organiserar sig på olika sätt? Eller är det på väg neråt? Blir även kulturskaparna mer och mer ensamvargar? Ja, men tidens tand är ju lite så. Alltså, men jag, till skillnad från tidens tand så tror jag på gemenskap. Jag tror på att vi ska organisera oss och gå tillsammans och hjälpa varandra. Jag tror att det är skitviktigt för framtiden. På dansområdet i alla fall att det finns en mycket större, skapat en mycket större kontaktytor mellan olika genrer och att oavsett om du dansar eller koreograf så att du verkligen startar
en förening eller en grupp som vill driva frågor eller arbeten med scenkonst eller danskonst. Sen jag har jobbat från att det skulle vara den enskilde koreografen som anställde dansare, så jobbar det mycket mer kollektivt idag, tänker jag. Jag vet inte vad ni tycker, men man måste också kunna se att kultur ska kunna få finnas i de små. Att det behöver inte bli, nu är vi så fokuserade för tiden på att allt ska bli känt, det ska bli rikskänt, annars är det inte värt någonting i princip. Utan vi måste se att de små grejer som händer också har ett värde. Även om det inte når de stora scenerna, så måste det få finnas en kvartstund och sedan kanske gå vidare. Det, måste, det tycker jag är viktigt då, att stryka under. Det var ju en sån, för att prata om ett av våra projekt, men det var ju en sån sak med den här residenset i Chile i somras som vi verkligen lyfte med i station, att man skulle söka dit som grupp och inte som enskild konstnär, just för att det är så viktigt att liksom låta konstnärer göra de valen själva också, vilka de vill vara på vistelse med och arbeta tillsammans med. Och liksom det som faktiskt var skillnaden på det jämfört med andra residences, jag tror det är superviktigt. Vi har ju haft varandra i bandet liksom, och utvecklat idéer med, men, och det har på ett sätt räckt ganska bra för oss, för att vi har haft kul och kunnat utveckla varandra i det. När ni fick in Anna Ternheim som producent, då, det kändes det som att få en fjärde bandmedlem, eller var det liksom väldigt tydligt att ni var tre och hon var en, eller? Nej, men det tyckte jag kändes lite som att få in en till i bandet, och det var jätteskönt också att eftersom också vi har varit oss tre så pass länge i liksom vår kreativa process, så var det jätteskönt att få in någon ny som kunde, som man fick skärpa sig lite och liksom kunde, ja, men komma in med lite andra synvinklar på saker. Det behövs lite nya konstellationer ibland. Mm. Mm. Vi satte ju rubrik på det här seminariet, göra skillnad, och då tänkte jag fråga er i tur och ordning om ni känner att det ni skapar och det ni gör på något vis gör en skillnad för någon eller några. Om ni har några exempel på några reaktioner eller någon respons eller någon typ av ja, någon reaktion ni har fått. Någon gång ni har tänkt att ja, men, jäklar, det här, det har betydelse för andra. Carl-Olof? Ja, förra våren var jag i Göteborg på Balettakademin i Göteborg och gjorde en dansföreställning för avgångsklassen. Och där jag plötsligt insåg att vad kan jag göra för dem som ska ut i arbetslivet, och kan vi använda den här föreställningen att faktiskt få en reflektering kring vad det ska vara, istället för att jag ska lära er att ni ska dansa fint. Kan vi göra en föreställning där vi kan göra något annat? Och jag valde att förlägga reperioderna på olika ställen runt om i Göteborg, andra verksamma, istället för att bara vara en liten lokal på Akis. Som betyder jättemycket för dem. Då bara, oj, finns den här lokalen? Finns de här människorna? Som jag kände att en jätteliten förändring i min reprocess gjorde att de fick en kontakt istället för att bara lära sig vara duktiga. Det var en liten sak. Mm. Ja, och det hoppas jag. Om jag slutar inbilla mig att jag gör det, så är det inte lika roligt längre, tror jag. Att det är någon, för mig är det de här tillfällena när jag också känner att jag nått någon som är helt övertygad om att de är helt ointresserade av konst. Och får dem intresserade, då tycker jag att jag känner att jag gjort någon skillnad. Det känns viktigt. Märkte du det i Kiel? Märker det i Kiel, märker den reser runt med Gallery 1-10 också, så där ibland att man faktiskt lockar till sig en publik som inte skulle gått in på en utställningslokal, men liksom ett dockskåp är helt avväpnande på något vis, så de faktiskt närmar sig. Ja, det är väl en tunga fråga som jag och säkert många andra brottas med, att har jag någonting som är värt att berätta liksom? Att det är mörkt så, men för det mesta så känner jag att ja, men fasken, det har jag nog alltså. Och nu när vi gjorde den här musikvideon så var det mycket holländska kommentarer. Så att satt med Google Translate liksom och översatte grejer liksom. Och då var man så här, mycket, mycket bra grejer, då känner man så här, ja men wow, om den här tre minuten bara har fått någon att må bra och fundera lite så här, då är det gött. De behöver inte förändra sina liv eller någonting, bara de mår lite bra, så är det nice, tycker jag. Men du har ju också en press på dig ibland att när du jobbar med uppdragsgivare, att
det ska göra ett avtryck. Det ska inte vara någonting som går på tv och så bara passerar förbi. Annars är det... Så att, det är klart. Men det blir en, jag vet att det är en, annan, det är en helt annan grej liksom, för att det blir en annan slags kniv mot strupen. En bra kniv, det är kul liksom. Så att, absolut. Ja, jag tror... Ja, det kanske var liksom rätt i tiden också, men efter vi började spela och synas mycket i Karlstad så var det många unga tjejer som började liksom hålla på med stämsång och såg fler tjejer spela tillsammans. Och det tycker jag är jätteroligt, för vi har känt oss ganska ensamma liksom innan med att det bara varit massa killband hela tiden, och att inspirera folk och att det liksom blir en sån atmosfär att fler spelar och kan... Ja, men snacka med varann och ta inspiration. Det känns som att det har gått framåt de senaste åren i Karlstad. Nej, men jag tycker helt tiden att jag får höra att det jag skriver betyder för folk. Jag får mycket mejl och jag gillar att ha ett personligt kontakt med de som läser så också. Så det är jättekul tycker jag. Så jag tycker helt tiden att jag får en respons att det jag gör. Till och med hört såna här grejer som att det har liksom nästan räddat livet på dem, en text man gjort. Och det är svårt att ta in sånt på något sätt, men det är ju jättehäftigt. Det är bland det häftigaste som man kan få som konstskapare, eller skrivskribent, att man har hjälpt någon på det sättet. Så absolut. Och dels alla workshops man haft också, och folk som jag vet har gått vidare och skriver nu idag, som man har själv varit med. Och det är ju en kvitto på att man gör någonting som är bra, tror jag. Absolut. Och det får faktiskt bli slutordet. För nu har vi gjort av med vår tid. Tack så hemskt mycket.